Fortsatt bitcoin och AI-oro och Block, delvis en Klarna-konkurrenten, varslar nästan hälften av sina anställda. Och det skakar även på kreditmarknaden. Och nu är det även klart att amerikanska Lighten köper Northvolt i Skellefteå. Välkomna till Börsfrukost. Ja, det är fredag den 27 februari och mellan mig och Gabriel Mellqvist så sitter Henrik Karlman från Tim Fonder. Varmt välkomna. Tack. Ja, den här AI-oron den har ju färgat marknaden den senaste tiden och det var ju ner även i Wall Street igår. Nvidia backade trots en väldigt bra rapport. Och sen har det även pratats om den här SaaS-apokalypsen. Det har varit tufft att sitta på mjukvarubolag, eller vad säger du, Henrik? Ja, det har svidit ganska ordentligt i år kan man säga. Det är ju den sektorn som definitivt har underpresterat mest utav alla. Och det här har ju lite grann spett på AI-oron. Liksom, från att Jack Dorsey, Twitter-grundaren, han gick ju ut igår med att han säger upp 4 000 anställda på Block. Som då är en av Klarnas konkurrenter genom Afterpay som Block har. Tror du att AI kan göra jobbet liksom, för att ta ifrån bolagen anställda? Ja, absolut. AI kommer påverka oss drastiskt i samhället och väldigt många tjänster kommer att försvinna. Så kommer det vara. Men som i alla stora teknikskiften så brukar ju arbetstillfällen och sådant omformuleras och bli någonting annat därefter. Men samma arbeten som utfördes igår kommer inte vara samma som kommer utföras utav människor in i framtiden. På samma sätt som bondesamhället förändrades en gång i tiden. Det kan vi nog ganska säkra på. Det är den positiva taken. Kan inte jag få göra en pessimist? Ja, men gör det. Gärna. Det här bekräftar ju den här Citrini-rapporten vi har pratat om så mycket. Dynamiken är att AI gör jobbet. Vi kan sparka tusentals människor. Är man dyster så tror man på massarbetslöshet och i nästa steg också kreditförluster i spåren av det här. Nu drar jag en väldigt hård och mörk bild, men det är ju narrativet från pessimisterna. Ja, men precis. Och där har vi sett 2 stora spelare, bland annat på kreditmarknaden, Apollo och KKR. Där kanske du kan flika in lite mer om, Gabriel. Samtidigt, igår kväll fick vi liksom rapporter från 2 private debt-fonder i USA. Inga katastrofsiffror, men man minskar utdelning och man ger nedskrivningar på 3% för att en del av lånen är lite sämre. Det går lite olyckligt tidsmässigt ihop med AI-oron som skulle kunna skapa flera kreditförluster. Vi har pratat mycket om en analys som tror att problemen jag just beskrev skulle leda till mycket private debt-smällar längre fram. Så i tanden blir det här lite olustigt. Och är det här någonting som du skulle kunna flika in på någonting på kreditsidan? Tror du att det här kommer drabba någonting utav de här mindre bolagen? På kreditsidan? Nej, det har jag inte tillräckligt bra koll för att säga faktiskt. Däremot så vill jag koppla på det här med när det kommer ny teknologi och det ersätter saker. Ja, men när det kommer teknikskiften så har ju det historiskt sett alltid lett till ökad produktivitet. Det vill säga att vi kommer göra mer saker med mindre resurser och det är ju i grund och botten väldigt, väldigt positivt. Och då skapar det ju egentligen mer jobb. Ja, men det kommer vara andra saker vi kommer göra kanske än just de vi gör idag. Och sen så var det ju som sagt ner på Wall Street igår och bland enskilda bolag så kan vi notera Netflix. Den lyfter rejält i efterhanden och streamingsjätten drar sig ju ur budstriden om Warner Bros. Och det gillade aktiemarknaden och det här pratade vi även om Börsfrukost igår. Och sen här hemma så har ju Telia och Viaplay kommit överens om ett distributionsavtal. Och sen som sagt så var det ju klart att amerikanska Lighten köper Northvolt i Skellefteå. I samband med det här avtalet så kommer ju även EQT förvärva en del av området för att bygga ett datacenter. Och sen så har vi fått lite positiva tongångar från SEB som släpper flera makropunkter där vi ser ökad hushållskonsumtion som lyfter Sveriges BNP. Och det här måste ju vara glädjande nyheter, bland annat då för småbolagssparare. Ja, definitivt. Och det är någonting vi har väntat på väldigt, väldigt länge på faktiskt, att konsumenten ska vakna till liv. Liksom, det är ju, alla tecken har ju funnits där, alla data har ju funnits för att det skulle kunna ske, men det har ju faktiskt inte hänt. Så det är ju jätteintressant att se och det ska bli ännu mer intressant att se vad som händer i Q1 då längre fram på konsumentbolagen och se om det kommer igenom. Och det borde tala till småbolagens fördel, ja, definitivt. Ja, men 2 saker vi väntar. Glädjande att sektionschefen på SEB skriver att även hushållens konsumtionsutgifter ökade. Det är liksom 2 grejer, småbolag och svenska konsumenten. Båda skulle vända i år, ingen av dem har vänt än. Tvärtom, kanske är det här ljuset i tunneln. Och det här, som sagt, hoppas vi också på från vår sida. Och jag tänker att nu så ser det ut som att börsen är på väg att öppna. Och vi ser
än så länge inga riktiga print. Där kommer det en relativt lugn öppning ser ut att ligga runt nollan, förutsatt att det inte är någonting knasigt. Får jag säga att nollan inte är så illa pinkat i den här kontexten? Vi hade en ganska allvarlig AI-oro. Nvidia var ner 5,5% igår på sin rapport. Sen lugnades det under handelsdagen på Wall Street. I Asien var det upp, även om halvledare hade det tufft. SK Hynix till exempel var ner. Så att vi nu ligger på noll får man säga som en tillnyktring under natten. Jag ser Paxman är väl den stora förloraren idag, ner 16% just nu. Det är inte så många aktier dock omsatta. Skalpkylningsbolaget, de kom ju med rapport, lite svagare. Även Vicor kom med rapport, men där går ju allting enligt plan. Så de här 4% ner kanske rättar till sig under dagen, vi får se. Och sen BTS, där är insynsköp. Och jag har noterat att det har varit väldigt mycket insynsköp överlag i bolagen. Är det här någonting som du kikat på också och noterat? Vi pratar om det definitivt, och det är mycket insynsköp av den enkla anledningen att väldigt många av aktiekurserna har gått ner väldigt, väldigt mycket. Så det har ju presenterat sig otroligt intressanta lägen i småbolagen specifikt. Och det ser ju naturligtvis även de som sitter i bolagen och känner en viss frustration över. Och de får väl vara kanariefågeln då i gruvan här som visar på att våren är på väg. Var det inte väldigt mycket insynsköp även innan dotcom-bubblan där? Det minns inte jag faktiskt. Det är en intressant reflektion. Om det skulle vara så att på vägen ner så är det en försvarsmekanism att vd:ar gör insynsköp. Men det kan ju också vara rätt. Man kan ju se att bolaget går bra. Aktier går ner. Det finns en orättvis frossa. Då försöker man tala marknaden till rätta. Det här är en viktig signal. Carlman lärde mig precis att Admi kom, ett finskt bolag som jobbar med SaaS-tjänster, gjorde en väldigt intressant webbpresentation igår. Ett nytt grepp för att liksom försöka förklara och kontextualisera vad som händer. Jag kan verkligen rekommendera alla att titta på den där faktiskt, om man vill förstå just hur SaaS-bolagen påverkas av AI och vilka möjligheter de får av detta. Det var väldigt bra beskrivet tyckte jag av Simon där som är vd. Sen ser jag även att Frontline har kommit med rapport. Och den vet jag att du har tittat på, Gabriel. Alltså Frontline-aktien, det här är ett av de stora drakarna inom tankers, John Fredrikssons imperium. Aktien upp 57% i år och vi är bara i slutet av februari, så det här är liksom en verklig raket. Det har funnits för lite båtar, det har han fattat. Den här norrmannen har en otrolig känsla att läsa stämningen i tankerhaven. Och alltså intäkterna stiger med 41%. Vinstökningen är också väldigt rejäl. Men det är svagare än väntat på de flesta punkterna. Så det ska bli liksom intressant att se om det här blir någon slags tipping point för en väldigt het raket. Och vi kommer snacka mer om det i Börslunch 11:45. Spännande. Och sen så vet vi ju att det har varit svårt att agera kring den här oron som har varit, och då har ju svenska småsparare hos både Nordnet och Avanza, de verkar ha nettoköpt banker. Så Handelsbanken och Swedbank och Novo Nordisk, EQT, medan de nettosålt då Volvo, Boliden, Lundin Gold, Nibe, Asmodee, H&M och Electrolux. Och jag vet att du har kikat på Asmodee och har en spaning där. Ja, för de vann ett pris. De vann ett pris i natt under en fransk brädspelsgala. Det här är kanske inte en stor kursdrivare, men det är trevligt att ett missförstått bolag, nu är inte det här mjukvara, men du är ändå liksom missförstådd och misstrodd lite grann. Men du fortsätter leverera, fortsätter ta fram bra produkter. Det borde funka i längden, hoppas jag. Och de hade ju även en spaning på konsumenten, enligt vd, att konsumenten faktiskt tittar på de lite billigare produkterna istället för att titta på de dyrare spelen. Men sen har vi ju som sagt pratat en del om att storbolagen utklassat de mindre bolagen, och det här har ju varit the take egentligen i år. Och det fascinerande här är ju även att nettoflödena, det vill säga summan av alla köp- och säljorder, hur den har sett ut. Och där vet jag att du har med dig en bild på hur det har sett ut. Ja, men precis. Jag tittade ju på hur avkastningen var mellan stora och små bolag, och det är ju en anmärkningsvärt stor skillnad mellan stora och små just det sista halvåret som vi ser i den här grafen, där den röda stapeln är små och den och ljusrosa är stora bolag. Staplarna visar just nettoflödena ifrån svenska småbolagsfonder, så det här är inte alla aktörer i marknaden, utan det är ju bara en del av dem. Men det är ju anmärkningsvärt att titta på den här senaste 6-månadersperioden, hur det har flödat ut 14 miljarder netto ur de här fonderna. Vem har köpt aktier för 14 miljarder i småbolag? Ja, gissningsvis inte särskilt många om man tittar på den här kursgrafen i alla fall, utan det är ju det som är utfallet. Och det intressanta med det är ju att det är en väldigt ovanlig period
över den här 3-årsperioden att det är så massivt under så lång tid. Och det skapar ett stort tryck. Och tryck och aktierörelser brukar skapa reflexivitet. Så att börjar någonting gå upp och någonting går dåligt så förstärks det utav hedgefonder, utav strukturerade produkter, utav indexprodukter än mer idag än vad det gjort de senaste 2 decennierna jag har varit i marknaden. Så rörelserna blir mycket, mycket större. Den taskiga frågan här, Ja. det är ju att man skulle kunna ta en TIN-fond eller en småbolagsfond, Ja. blanka innehaven och tro att liksom ångvälten kommer rulla vidare. Ja, Lite spekulativt och lite elakt, men vad säger du i replik till det? man kan ju ta hela småbolagsbörsen och blanka den också. Det är ju mycket mer kostnadseffektivt och lättare att göra. Jag kan inte spekulera i vad blankare gör, jag håller inte på med det. Så. Men är det fel analys? Tror du att det skulle löna sig på sikt att följa trenden eller är de så fel ute? Det finns ju de som följer väldigt framgångsrikt, har det som strategi att följa trenden. Jag tror ju däremot att i vår filosofi så tittar vi snarare på hur växer bolagen sina vinster och sina kassaflöden och så litar vi på att värdet i bolagen stiger över tid och så försöker vi investera i det. Lite mer som en investmentbolagsstrategi faktiskt. Då kan ju i de korta perspektiven de här trenderna gå både upp och ner och fram och tillbaka naturligtvis. Och det gör de. Men det är inte på det sättet vi försöker skapa värde utan det är genom att hitta bolagen som växer vinsterna mycket, mycket mer. Och småbolag versus storbolag när det gäller vi vet hur det går på börsen för dem. Vinstutvecklingen då? Vinstutvecklingen, går jag till min egen småbolagsportfölj så ligger vinstutvecklingen på nu i genomsnitt ungefär 23% i det senaste kvartalet. Det är ju avsevärt mycket högre än både börsen och branschen som helhet är. Aktierna har ju dock gått rakt ut för naturligtvis och det har ju gjort att saker och ting bara har blivit billigare. Tittar vi på vad analytikerna gissar på inför 2026 så ser man ju det som att vinstutvecklingen på småbolagen kommer att vara nästan dubbelt så stor som vinstutvecklingen på storbolagen. Och det här är faktiskt någonting som är väldigt, väldigt viktigt eftersom det är första gången på 4 år som man har den synen att det skulle kunna ske. För att under de senaste 4 åren så har faktiskt småbolagens vinster de har vuxit mindre än vad de stora bolagen har gjort. Så att stora bolag har gått bättre på börsen är rationellt. För vinsterna, värdet på bolagen har vuxit mer. Men det ser ut att nu reverseras. Jag måste ju ändå fånga upp det här för att jag menar, du startade ju småbolagsfonden ganska precis mitt i den här... Ja, fantastisk timing. Eller hur? Timingmässigt så har det ju säkert varit motigt. Men jag tänker, hur känns det när man vill köpa? För man ser kanske att de här bolagen ser otroligt attraktivt värderade ut. Precis som du säger med 23 gånger. Men då tänker jag så här, hur blir man då om man har utflöden till exempel? Eller om man inte får tillräckligt med inflöden? Hur man gör, hur man agerar. Nej, men flöden är att vara med. Och det man gör egentligen det är att man jobbar ju som man gör både när det är inflöden eller utflöden. Så allokerar du kapitalet utifrån där det är mest relevant att göra det. Och det är ju en av de effekterna du också ser nu när samtliga aktörer i marknaden i stort sett bland småbolagsfonderna har stora utflöden. Då får du de här beteendena att det som har gått upp och gått bra, där plockar du ut pengar ifrån eftersom värderingarna förmodligen är lite mer stretchade, du har inte lika mycket uppsida och så vidare. Och så försöker du fånga det här. Och det här ser du ju i bolag efter bolag efter bolag. Ta ett Dynavox när de rapporterar. Fantastisk rapport, organisk tillväxt på, 34%. Och aktierna handlar upp först 12% första dagen och sen är den ner 25-30% efter det tror jag. Det där är nog väldigt mycket flödesstyrt. Och jag tror att research, jag menar, den var ju upp typ 18-19% på månaden och sen så precis. Research har ju i och för sig väldigt mycket AI-ro på just det bolaget. Så att det är ju en mer irrationell rörelse att det kommer ner faktiskt, måste jag säga. Vi kan ju hoppa in i mjukvara och det här med när man tittar på vertikal mjukvara kontra horisontell mjukvara. Och där vet jag ju också att det är skillnad och här har allting sålts ner i princip som att det vore samma. Kan du börja med en förklaring på vertikal visavi horisontell mjukvara för oss som inte förstår? Jag är golden retriever i sällskapet. Horisontal mjukvara är ju generell mjukvara som ska fungera för alla branscher, alla olika sektorer, överallt. Vertikal mjukvara, då specialiserar du dig på ett område och går djupare där. Typiskt sett är det en bransch eller en sektor eller något specifikt tillämpningsområde. Alltså Karnov. Så blir det mer speciellt.
Det är ju vertikal. Karnov skulle du väl kunna se som vertikal då, eftersom det går bara mot jurister och är egentligen inte en mjukvara utan det är ju egentligen en informationstjänst. De levererar ju informationstjänster till sina kunder i slutändan, men det levereras via eller distribueras via en mjukvara. Edlime då, ursäkta min orienteringsklass här. Edlime då som man skulle kunna applicera lite var som helst igen. Lime levererar ju CRM-system, alltså säljstödssystem. Generellt sett kan man ju säga att säljstödssystem skulle kunna vara horisontala och det är många som är det, till exempel ett Salesforce är ju horisontalt. Ja. Men Lime har ju valt att specialisera sig på ett antal olika vertikaler och sektorer och bli väldigt, väldigt dominanta inom elhandel till exempel eller inom fastigheter och då jobbar man med att integrera sig mot olika delar utav den sektorn och blir mer skyddad utav en vallgrav eller en moat helt enkelt på det sättet. Och det är ett klokt sätt att jobba på. Vi har ju även Lime. De kommer med kapitalmarknadsdag nästa vecka. Ja. På onsdag. Tänkte jag bara flika in. Fortsätt nu resonemanget då. Är det bättre då med de, nu ska vi säga, inte horisontella utan de vertikala? Ja. Det kan det ju vara. De är ju definitivt mer skyddade i alla fall mot konkurrens, skulle jag vilja säga, eftersom du har en specialisering. Du har en förståelse för affärslogiken i den specifika branschen. Du bygger anpassningar, sammankopplingar med andra stora system och sådant, vilket gör att det blir krångligare att riva ut det här. Sen skulle jag vilja i och för sig säga så här att CRM-mjukvara har ju varit lite ifrågasatt, eller ganska mycket ifrågasatt också. Och jag tycker man missar en viktig vallgrav som finns faktiskt. Och det är det som kallas för System of Records. För om du tänker att du ska byta ut en CRM-programvara, då vill du migrera alla dina kunder, all din kontakthistorik, allting du har gjort, allting du har samlat ihop. Och sammankopplingen av det här är ju naturligtvis ganska komplex och jobbig. Så att göra förflyttningen till en annan programvara är kostsam och riskfylld. Och det skulle jag vilja säga att det är nog en större skyddsbarriär faktiskt som du skulle kunna jobba med just vad det gäller CRM-mjukvara då. Jag vet Nvidias vd Jensen Huang, han var ju lite grann ute och pratade om att AI-oron är överdriven kring mjukvaran. Ja. Och jag vet ju att det var ju samma ungefär fundering där kring att Ja. AI-rädslan, att det kanske är botten. Jag skulle vilja börja med att peka på hur stor är rädslan. Och rädslan är ju gigantisk. Titta på den här grafen. Det här är då amerikanska börsen S&P 500 och så är det software and services. Det vill säga vi bryter ut det som är mjukvara inom tech. Och så tittar vi på hur det har avkastat. Jag kan faktiskt inte minnas när jag såg en sån här stor rörelse tidigare på en hel sektor och man skickar alla bolag ut över en kam. Det här rör sig om 50-60% bara på ett par, 3 månader eller ett halvår kan man säga. Och det som blir ännu mer intressant när man tittar på det här, det är ju, kommer det här bottna? Var bottnar det någonstans? Om vi tar nästa graf som jag hade med mig, så har vi en jämförelse där som jag har lånat, där man tittar på Staples Index som är den ljusgröna längst ner och den mörkgröna är då Software and Services Index. Vi har ett antal tillfällen när värderingarna har gått ihop på det här sättet. Och det ena är ju då covid, som vi börjar titta på. Då vill ju alla ha toapapper. Då vill alla ha toapapper. Som ju finns i Staples. Väl? Som finns i Staples. Och man vill ha mat och man vill ha jäst och det fick inte tag på den saken. Och så handlade man ner mjukvarubolagen som inte behövdes då tyckte man. Andra tillfället var ju då när du får egentligen den här räntecykeln eller Ukraina-kriget, för att välja vilket det är. Men där krymper det ihop också. Och när värderingarna då konvergerar och går ihop, då studsar det oftast därefter. Nästa tillfälle är Liberation Day, som det handlar ner. Och sista tillfället, det är här och nu, just nu. För just nu har vi handlat upp alla Staples-bolagen ganska kraftigt och techbolagen, eller mjukvarubolagen har gått ner. Inte techbolagen utan mjukvarubolagen. Och vad talar? Hårdvarubolagen har gått fantastiskt under den här perioden. Oh ja, för toapapper kan inte AI dödas. Vilket ju är en rimlig analys. Men vad talar för att det ska spreada isär härifrån? Att det ska spreada isär igen? Ja, det är väl tillbaka till de vanliga argumenten då. Staples-bolag brukar växa som BNP. Du har långt mycket lägre marginaler. Och när de här mjukvarubolagen då går tillbaka till tillväxt som är långt mycket högre och kommer tillbaka till sina marginaler som de har, då kommer ju värdet av den vinsten vara mycket, mycket högre. Men vi har ju en ganska konstig situation, för nu tycker ju aktiemarknaden prioriterar ju kapitalintensiva, tunga fysiska varor istället för kapitallätta, kunskapsintensiva. Det här är ju en stor pivot som har skett den senaste tiden som nu faktiskt har kommit fram och kommit igenom. Och sen,
Jag vill flika in en sak. Jag sitter och läser Amadeus rapport, kanske inte alla känner till, men det är ett Madrid-baserat mjukvarubolag får vi säga, som använder rörverket bakom alla flygresor och väldigt mycket resebokningar. De växer med 8,5%, valutajusterat, har blivit AI-dödade på Madridbörsen, men verkar ju gå bra, så vitt jag kan läsa. Ska vi byta ut Amadeus, då riskerar vi att stoppa flygplanstrafiken världen runt. För de gör ju de här små koderna som alla har när man liksom loggar in på sin flight och hoppar in den. Om vi inte har den koden, hur ska ni kunna flyga någonstans då? Det är alltså väldigt vertikalt. Ja, det är Och det är ju lite det vertikalt. som är när du har en stark moat egentligen. Och det här vet jag att du Så är det. också har en slide på. Ja. Som faktiskt och igår så vet jag att det var snack kring Bloomberg. Att man i Perplexity Finance kan få ut någonting som ser ut som Bloomberg. Men där är ju också moaten egentligen, skulle man kunna säga, chatten kanske. Den är lite blandad den, kan man säga. Bloomberg är ju intressant på det sättet. Men det är också så här. Vi som har väldigt mycket exponering mot mjukvara på TINA har ju fått väldigt mycket stryk utav det här. Och vi blir väldigt frustrerade över den här otroligt onyanserade debatten som finns nu. Så då måste man ju hitta ett ramverk för att titta på de olika bolagen och titta på just moats, vallgravar. Och då har vi tagit hjälp utav, hjälp mig nu, Fintools vd helt enkelt. Fintools vd Nicola Buster. Han var tidigare vd för Doctrin. De har byggt SaaS-mjukvara för legal tech-branschen, alltså konkurrenter till Karnov, under 20 år. Och han tog fram det här ramverket och tittade på 10 olika moats som han har alltid jobbat med när han har byggt SaaS-bolag. Och så har han tagit fram då att 5 utav dem kommer vara intakta och starkare framöver. 5 utav dem kommer vara mindre betydande. Och när man tar upp Bloomberg då kopplat till det, en av Bloombergs största moats som finns, det är ju faktiskt att de har det mest krångliga användargränssnittet som ni kan tänka er. Man ska skriva olika koder, det tar 5 år att lära sig. Jag älskar det. Alltså du promptar ju på kort och du kommer in och hur djupt som helst. Men då kan man säga så här, när ChatGPT kom så fanns det ju ett bolag som skulle försvinna och dö på grund av att de hade ett för krångligt gränssnitt och att deras gränssnitt, ChatGPTs, var mycket, mycket bättre. Vilket bolag var det? Google? Exakt, det var det är Google. Okay. Google skulle ju dö för att det var ingen som skulle fråga Google på det sättet längre. Vad hände med Google? Men det gör inte heller. Nej, men vad hände med Google? De leder AI-racet. Ja, de byggde Gemini och leder AI-racet och tog det för att de var den bästa aktören för att kunna göra de här sakerna egentligen. De blev väl lite tvingade att tänka om, tänker jag. Ja. Men tillbaka då till Bloomberg då. Det här interfacet kommer ju kunna ersättas. Du kan lika gärna fråga en AI-agent om du vill ha fram en kursgraf eller de graferna som vi visade upp förut, och så kommer han plocka fram det åt dig. Däremot så har du den andra delen i den här bilden då med de här olika 10 moatsen där det står nätverkseffekter. Och Bloomberg har ju den här lilla chatten som hela branschen är svårt beroende utav. Det är ju heroinmissbruk nästan utav den här chatten som vi pratar om. Och den kommer ju fortsätta leva kvar så länge som alla använder sig av den. Så nätverkseffekterna är ju en sån moat som inte kommer ersättas utav AI på något sätt. Ska vi ta lite andra exempel utifrån den här bilden, så skulle vi kunna ta upp Research då, som du tog upp själv förut. Research skulle ju också ersättas helt och hållet utav AI för att du skulle kunna bygga nya mjukvara för cancerbehandlingsindustrin då. Men då är det ju som så här, om du ska leverera mjukvara till sjukvården, då krävs det FDA-godkännande och du ska ta patientansvar. Hur ska en AI-lösning kunna göra det? Ja, idag kanske man inte kan det, men kan man det om 10-15 år? Det vet vi ju inte. Jag tror fortfarande att det är någon som är människa som måste ta ansvar för patienterna som står där bakom. Men framförallt tillbaka till Google-caset. Vilken spelare i världen kommer vara mest förberedd och lämpad för att kunna bygga de lösningarna? Är det de som finns där eller några helt nya? Det är lite grann som att säga att AI är en ny hammare och därför ska alla snickare i världen bli utkonkurrerade för att komma till en ny hammare. Min gissning är väl snarare att de bästa snickarna kommer vara de som använder hammaren bäst. Ja. Men den här modellen är intressant, för när man tänker på den och jobbar med den och analyserar med den, då kommer du få ut vilka bolag som är starkare och vilka som är svagare och också vilka som kommer stärkas av AI. För det faktum är, du nämnde ju Admicom förut här. De har ju integrerat en AI-modell i sin mjukvara som effektiviserar deras produkter och arbete. Karnov, som vi pratade om förut, det är det bästa exemplet vi har. De levererar informationstjänster till jurister och deras sätt att adressera AI, det
Det enda vi vet om det och konkurrensen där, det är att de faktiskt har byggt en egen AI-agent som effektiviserar juristernas arbete så till den vilda grad att de har kunnat höja priset med 30% nästan, för att de har lagt på mer funktionalitet. Det är det som vi de facto vet idag. Så de här spekulationerna om att allting ska falla över en klippa och gå sönder, det är jag inte särskilt mycket för faktiskt. Det är snarare möjligheter för den som tänker lite mer nyanserat på hela situationen. Positiv avrundning får jag nästan säga på det här, medan du kanske får stå för den negativa synen. Vad härligt. Nej, men jag vill bara notera att Boliden, Epiroc handlas i topp bland storbolagen, EQT Evolution i botten. För att stödja Team Karlman då, Amadeus upp 2,4% på Madridbörsen, medan hårdvaran i form av kall dansk öl, Royal Unibrew backar 4,5% på. Det är fredag, man vill ha en öl. Tack Henrik Karlman för att du kom förbi och gästade mig och Gabriel denna morgon. Och 12:15 så kommer ju Gabriel även gästas av Anders Wennberg i Börslunch. Och vi som jobbat med denna sändning, vi tackar för oss. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.